Boy, welcome to paradise. Okej, så hörni, dags för andra vloggen på denna vloggmånad. Jag och Jossan har tagit sig in på spa, tagit lite dopp, satt in lite bubba. Nu njuter vi då. When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Vi har sprungit runt på hela det här spat, alltså det är ändå stort. Det finns massa olika pooler, det finns utepool, innepool, utebubbelpool, innebubbelpool och i svak och massa olika duschar. Så vi har varit i bubbelpool och vi har gått in i alla bastusar. Vi hoppade också ner i den här isvaken, det var iskallt. Och sen sprang vi in i en ångbastu och det var så ångigt, alltså vi såg ingenting. Jag tror det var skitkul, vi höll på att skratta ihjäl oss, men ja, det är jätteroligt. Och nu har vi tagit in en finnas bubbel. Det går ingen nöd på oss med andra ord. Så, nu har vi spat klart. Så att nu ska vi duscha och chilla lite på rummet och göra oss ordning. Och sen har vi trerätters middag ikväll. Så vi ses sen. Så, nu har vi gjort oss i ordning. Och vi tog en glas bubbel på hotellrummet. Filmade inte det, det var lite egen tid. Men nu ska vi gå ner och käka vår trerätters middag. Ja, ni hörde rätt. På restaurangen. Så följ med! Så, förrätten inkommen, jag tog en oxfilé tartare, alltså ni menar alltså ser oxfilén, det är typ drimmad oxfilé. Och Jossan tog, vad heter det, getost, kävle. Nu är det dags för efterrätt, lite cheesecake och lite inlagd päron. Cheers! God morgon och välkomna till dagen efter. Var klockan typ 9:30 eller? Klockan är 9:30, vi ska ta oss ner till frukosten och äta lite hotellfrukost. Följ med! Okej, nu har vi satt oss i bilen. Jag och Jossan efter frukosten gick upp, packade ihop och checkade ut. Och vi tänkte faktiskt egentligen stanna kvar lite och typ gå ut och ta en promenad och bara softa lite. Men det spöregnar. Ja men ni ser ju. Det kändes inte läge att försöka gå ut på promenad. Så vi åker nog bara hem mot Stockholm. Ja. Okej. Ja. Men det har varit så mysigt. Vi har haft världens bästa. Man tänkte säga helg. Ja men så vad säger man? Natt. Natt. Har jag kommit hem. Och
Det känns så skönt. Alltså jag älskar att åka iväg så här och få lite ny energi, komma hem och bara nice. Klockan är bara 2:10. Jag har gjort lunch, så jag försökte göra en riktigt stor rejäl smoothie bowl, för jag cravat det, för eftersom jag inte åt det till frukost imorse. Men då fick jag dock en svingod sån här hotellfrukostbuffé. Men ja, jag ska äta det här, bara chilla lite framför datan och sen ska jag jobba lite. Ja, gör det. Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Jag tog en liten paus och har suttit och färglagt 2 fiskar. Och den här gjorde jag ju för någon dag sedan. Alltså det är så kul att färglägga. Alltså man blir så himla... Det är rogivande, verkligen. Men ja, gud, det har typ börjat skymna. Alltså tiden flyger. Ja. Och det blir mörkt himla tidigt. Men jag tänkte faktiskt städa upp lite här hemma. Och sen kanske förbereda middag. Ja, men vi sätter igång. Jag tänkte då slänga ihop en middag. Benjamin är också på väg hem från jobbet och han var hungrig, så då tänkte jag att förbereder jag. Så jag tänkte att vi ska köra nudlar, lax, någon wok med också sojabönor och lök och någon god sås. Så vi sätter igång. Maten är klar, alltså det kommer bli så gott. Och Besso har kommit hem, så vi ska äta middag. Och så ska vi kolla på pH. Ta fram pH då. Oh, jävla vad blek det. Oh, jävla vad varmt. Nej, svin nice. Nu ska vi ha lite mysstund, så ciao. Inte gå och lägga dig igen, botiga. Inte mycket monster. Nej. God, jag vill bara krypa ner däckes. Galet. Du är fan crazy. Ja, yeah, I'm crazy. Ja. Yeah. Okej, okay, ska man avsluta kvällens video, tror du den? Okej, hörni, jag och Besse ska göra myskväll och typ sova tidigt, fett skönt. Det är liksom kolsvart ute och ja, allt sånt där. Så att... sluta. Vi ses imorgon igen, vloggmånad, you know. Så att glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera, så ses vi i nästa video. I love you, bye!